alla! Nu är det dags för bibelvers och idag läser vi från Johannes 3:16. Där står det: så älskade Gud världen att han gav den sin enda son, för att den som tror på honom inte ska gå under utan ha evigt liv. Vi tar det igen. Så älskade Gud världen att han gav den sin enda son, för att den som tror på honom inte ska gå under utan ha evigt liv. Tjena kidsen, ni fångar mig mitt i min lilla fikastund här. Lasse Laga heter jag. Jag fick med mig ett paket kex som var utgånget datum på, som jag tänkte att man kan hitta på något kul med. Ja. Så jag har texten uppåt. Marie står det bara. Marie kex va? Jag försöker att vända det utan att röra mig i mina händer. Kan ni göra något sånt? Nej, vi fungerar. Men det gör ju ingenting. Jag stoppar in två kex till va, så försöker jag vissla lite också. Kan ni vissla något? Det är jättetort i munnen så det är svårt att ta. Men prova gärna. Prova gärna på finmattan hemma. Det blir jättebra. Ha det bra, kids. Hej då! För vi är små lejon, vi. För vi är små lejon, vi. Vi morrar och ryter om styrkan vi skryter, för vi är små lejon vi. Tänkte lejona. Nu ska vi sätta i våra klor och smaska i oss den där läckerbiten, tänkte lejona i lejongropen. Men vem var det där? Det var ju inte någon stor fläskkotlett. Nej, det var en människa. Det var Daniel. Och vet ni vad? Idag ska vi prata om Daniel. Han som stod där med lejonen i lejongropen. Här har vi honom. Daniel. Den gudfruktige. Daniel. Den modige. Och vet ni? Så här var det. Att det var, Daniel var en kille med flyt kan man säga. Det var så här att han bodde i ett land. Och då började de kriga med babylonierna. De är i ett annat land. Och så tog de Daniel och hans folk till sitt land. Och Daniel blev en fånge. Men faktiskt, även om Daniel blev fånge, så hade han lite tur där också. För han blev en av kungens bästa män. Ja, han blev så bra så han blev en av de tre. Och du vet, när det går bra för någon människa, då kan andra börja tycka och drabbas av den där sjukan som heter avundsjukan. Så de gick till kungen och så sa de så här: du kungen, visst är det väl så va, att om man dyrkar någon annan gud än våran gud, visst är det så att man får ett straff då? Ja, så kungen, det låter fair. Visst är det så att vi kan kasta ner dem i lejongruppen? Ja, så kungen, det kanske vi, ja, det låter som en rimlig grej. Ja. Okej, och så gick de och så spionerade de va, på Daniel. Och då såg de att Daniel gjorde precis som han brukar morgon, middag, kväll. Han bad till Gud. Ja, då gick de här avundsjuka grabbarna. De gick till kungen och så sa: du kungen, nu är det så att Daniel, han ber inte till våran Gud, utan ber till en annan Gud. Så nu ska vi slänga ner honom i lejongropen. Ja, sa kungen. Han var ju kompis med Daniel. Ja, ja. För att inte liksom tappa liksom i status så sa kungen: ja, okej, jag måste fullfölja det här. Så de kastade Daniel i lejongropen. Ja. Och där låg Daniel och i sin säng. Där låg kungen och tänkte: jag måste imorgon bitti, det första jag ska göra är springa till gropen. Och det gjorde han. När kungen vaknade så sprang han till gropen och sa: Daniel! Daniel! Och vet ni, från gropen hördes: åh, vad är det? Du är inte död! Nej, det är jag inte. Åh, varför är du inte död då? Jo, förstår du att
Det kom en stor ängel när jag bad till Gud. Och den ängeln, han tog hand om mig. För Gud, han beskyddar mig alltid. Och vet ni vad? Tänk om vi alla kunde vara som Daniel. Att alltid lita på Gud. Att alltid, även om man kommer i svåra situationer, alltid lita på honom och knäppa sina händer. Och det är det vi ska göra nu. Tack käre Jesus, jag tackar dig för att ibland när vi känner oss skrajsna, då ger du oss mod och du ger oss hopp. Tack att du älskar oss alla så mycket. Att du vill bevara oss alla. I Jesu namn. Och vet ni vad? Det var faktiskt inte så synd om de här lejorna. För istället för Daniel så fick de kanske ett paket korv. Hej då! Sing song, fjasse här. Vet ni att jag tyckte det var så tråkigt här om dagen. Ja, jag tyckte att det gick så långsamt. Det var inget kul som hände. Det fanns ingenting att göra. Vet du vad jag gjorde? Jag tog min klocka och så kastade jag ut den genom fönstret. Och vet ni? Jag märkte faktiskt att tiden bara flög iväg efter det. Ja, det gick jättefort. Alltså klockan kastade ut den och så flög tiden iväg. Alltså, ni fattar. Ja, lite kul ändå. Jättebra. Hejdå. Inget är för stort, inget är för smått. För vår mäktiga Gud. Ja, vår Gud har all makt. Du behöver inte vara rädd. Allt är möjligt. Allting är möjligt. Allt är möjligt för vår Gud. Allt är möjligt. Allting är möjligt. Allt är möjligt för vår Gud. Jesus är här vid din sida för att hjälpa dig. Varje litet steg Jesus han går med. Han känner dig så väl. För vår Gud. Hejsan, idag tänkte jag att vi skulle måla stenar. Här har jag målat ett litet monster. Här har jag försökt måla en liten igelkott. Och här har jag ritat en blomma på en sten. Så, det man behöver är såklart en sten. Så det är bara att gå ut och leta i skogen eller på någon grusplan. Kan man hälla upp sina färger lite grann på papper så här. Man får vilka färger man vill, så det är bara att komma på någonting som du vill måla och sen leta på färger till det. Det är bara att smeta på stenen. Så, här har jag en grund. Nu tänkte jag bara att jag skulle rita två ögon och en mun på den här. Kan du få två små armar här också? Man kan rita precis vad man vill. Så det är bara att ni kommer på någonting som ni vill rita och så gör ni det på en sten. Det var allt. Hej då!